trycker benen här. Ta ett grepp någonting. Hallå, jag vet just in där kommer in. Ja. Där är du, hej hej. Så. Alltså. Jag skrev, säg hej till YouTube. Vad heter din YouTube-kanal? Oj, men gud, jag kan inte stava. Fattar inte. Såja, alla berättar för henne vad min YouTube-kanal heter. Det är viktigt. Shoutout till henne. Shoutout till Hallon Lisa 12. Ja. Och så shoutout till Sam, of course. Ja, det shoutout. Så, torka. Så, ja. Sam försvann eller? Jo, det försvann. Det försvinner! Sam försvinner.